Hallå, tjena och välkomna till Loungepoddens första avsnitt. Mitt namn är Taima Skafari och vi kommer köra igång den här podden i raketfart direkt genom att presentera första månadens säljare på Sales Lounge. Vet du inte riktigt vad det är för någonting så finns det mer information om det på saleslounge.com där du också kan tipsa oss om vem du tycker ska vara månadens säljare till nästa gång. Men som sagt, månadens säljare i januari, Johan Jönfält. Och vem är han då? Han är en av Sveriges absolut främsta mediasäljare idag. Han jobbar på Schibsted som äger bland annat Aftonbladet, Svenska Dagbladet, Blocket, Lendo och flera olika mediebolag. Han har titeln Client Manager. Vi kommer gå in på säljtitlar och vad det faktiskt innebär. Vi kommer gå in på vad det innebär att jobba inom medievärlden och vad det innebär att jobba mot mediebyråer. Vi kommer gå in på hans senaste 4 års absoluta toppresultat. Han har bland annat varit en av de 6 bästa säljarna av totalt 1000 säljare i Schibsted-koncernen i hela världen. Han har också hunnit med att vara proffs i elitserien i Frölunda Hockey närmare sagt. Och han har varit backup keeper till Henrik Lundqvist. Men nu kickar vi igång. Det här är väl värt att lyssna på. Här kommer Johan Jönfält. Sales Lounge första månadens säljare. Härligt. Välkommen Johan. Tack så mycket, tack så mycket. Hur känns det? Det känns bra. Ja? Det känns bra. Jag nämnde ju för dig att jag har rutin av att ha gjort det här tidigare ungefär för en 12-13 år sedan. Då i hockeysammanhang. Och lite mer spartanskt faktiskt än vad det var, än vad det är här nu. Med 2 mikrofoner som skulle föreställa någon form av podd. Så det var egentligen en intervju som togs ut i en rörlig podd. Och även en ljudlig podd framförallt, ska vi säga. Just det. Ja. Hur gick det då? Jo då, det gick bra. Som sagt, man kanske inte var, det var man inte nu heller i och för sig. Men just då så var väl min mognadsfas lite skakig. Man är 18 år och man har lite... Man har väl inte koll på allting i livet. Man var väl inte kanske den mognaste 18-åringen som gick ett par skor heller. Det är man väl kanske inte nu heller fast man har 34. Men ja, det gick okej. Det funkade. Finns det något att lyssna på någonstans? Det tror jag någonstans. Kanske nu gräver på Flashback. Kanske du kan hitta det. Nej, men det var en gammal supporterorganisation till Frölunda Hockey där jag spelade tidigare. Där vi, de gjorde intervjuer både ljudligt och skriftligt och bildligt med en utvald spelare. Så jag startade ju den här intervjun med att kritisera våran tränare. 18 år gammal, en elitseriematch i kassen och ungefär 100 på bänken. Så det var väl inte så där superpopulärt. Sen så lånade de ut mig till Borås en månad senare. På till grund av det? Nej, inte på grund av det. Nej. Men det var kanske inte så... Jag kanske var lite för frispråkig med tanke på vilken position jag hade i laget. Jäklar vad jag ser fram emot den här podden. Ja, det kan bli glatt. Ja. Det kan bli glatt. Jag kan väl börja med att presentera dig kort, sen tycker jag att du tar över. Månadens säljare av en anledning. Du jobbar på Schibsted idag. Ja. Johan Jönfält. Stämmer. Om jag uttalar det rätt. Jönfält, ja, Jönfält. Det är lite lurigt, halvlurigt. Ja, mitt är mer lurigt. Ja, det vet jag. Ja. Johan Jönfält, Schibsted. Du jobbar idag med titeln Client Manager. Du ska få berätta vad det handlar om. Ja. Och sen ska du få berätta lite grann hur livet är på Schibsted och allting också. Ja. Ja. Och du har precis 2017 blev utnämnd till årets säljare på Schibsted Sverige. Stämmer. Bland annat. Bland annat, yes. Bland annat. Och därifrån så lämnar jag över till dig och frågar, vem är Johan Jönfält? Jag är från början från Göteborg. Jag, som jag nämnde tidigare, spelade hockey under 5-6 år som professionell, som man kallade det, eller jag hade det som levebröd. Innan så spelade jag i Frölundas juniorverksamhet under många år. En hel rad väldigt duktiga spelare och som sagt som kanske också hade mognaden och inställningen och vetskapen vad som krävdes för att komma lite längre. Jag tror vi hade till exempel vårt J20-lag äldre juniorerna sista året, så har vi nog i alla fall räknat ihop till en 5 NHL-proffs i dagsläget.
Så det var ju en fantastisk tid. Sen så gick väl min karriär hockeymässigt nerför lite. Jag var på topp när jag var 21. När jag var 23 var jag slut och då hade jag harvat omkring i division 1 i 2 år. Och haft ljumsken skadad 3 gånger. Jag hade nog förmodligen inte fångat en badboll om någon släppte från 3000 meters höjd. Målvakt. Så då fick man väl inse lite att nej, det här är nog ingenting för mig. Så jag tog mitt pick och pack från Kristianstad när jag bodde vid tidpunkten. Åkte hem och pluggade upp mina betyg faktiskt. Och sen började jag plugga. Körde 3 år civilekonom med sista året i Dublin, Irland. Vilket var fantastisk tid. Och sen så hamnade jag på ett mindre säljbolag i Stockholm. Advertise. Innan Mikael Healy, som är en av våra absolut främsta försäljningschefer på Schibsted, rekryterade mig till Svenska Dagbladet. Där var jag 3 år och nu har jag varit lite över 2 år på SSI eller Schibsted Sales and Inventory. Mm. Så det är väl min korta variant av min resa. Jättebra. Och vi kommer gå in på vad SSI och Schibsted och Inventory och Sales och allt vad det där är för folk som är utanför mediebranschen. Men du nämnde att du var hockeyspelare. Yes. Jag är lite intresserad av att höra hur och när du bestämde dig för att liksom lägga av med det. Du var inne på lite skador. Ja, alltså jag var ju... jag kom till Frölundas egentligen juniorverksamhet och hockeygymnasium när jag var 16. Och hade 3-4 år där jag var fantastisk. Vi hade ju för sig ett ganska bra lag så man hade kanske kunnat ställa vem som helst i mål egentligen. Vilka år var det du spelade i Frölunda? Jag kom dit 99. Det låter ju som att jag är jättegammal här. Och slutade, höll jag på att säga, fick avgångsvederlag 2005 tror jag. 2004-2005 då. Nej men så egentligen så som junior var jag jätteduktig. Då var jag liksom top of the line i Sverige. Medans jag som hade lite problem att ta steget till seniorhockeyn, även om jag fick A-lagskontrakt ganska tidigt, så när det väl perioden i Frölundas A-lag var över efter 2,5 år, så jag var i Frankrike och spela och sen tillbaka i Sverige. Smällde ljumsken 3 gånger under sista 2-3 åren där. Samt att motivationen tröt och jag ville väl egentligen hem, så det var väl inget jättesvårt beslut, men jag blev ju klart sämre som sagt sista åren. Skadorna hjälpte inte? Nej, det gjorde inte kan jag säga. Man var ju kanske inte någon gummigubbe heller, fast man var målvakt, så jag slet ljumsken 3 gånger. Bland annat på en uppvärmning när jag inte hade värmt upp tidigare själv, vilket man alltid ska göra, säger tränaren i alla fall. Det finns andra som gör också. Jag gjorde en liten research på dig såklart innan du kom hit. Ja. För att höra vem du är. Hur känns det när jag säger så? Ja, det känns oroande. Nej, förhoppningsvis har du pratat med rätt personer. De som tycker om mig tycker väl om mig, och de som inte känner mig riktigt kanske tycker att jag är en lite annorlunda karaktär. Du hade för stor talang för att vilja träna, hörde jag. Ja, du. Nej, men min talang, alltså det finns ju ganska konkret exempel egentligen. Min talang klarar mig juniortiden. Som junior med ett bra lag framför mig också, ska jag säga. Det är ingen som jag kallade sig väl ett tag internt i Frölunda för Sveriges mest överskattade juniormålvakt. Men så där. Men egentligen så när jag kom upp som senior i A-laget, alltså då ska man ju kanske vara hungrig, visa vad man går för och liksom vara på tårna och visa framfötterna. Problematiken var att jag hellre satt bredvid kolaautomaten och drack gratis läsk medan stå den andra målvakten vi hade, Henrik Lundqvist, som alla känner till, körde 2 timmar extra trots att han skulle spela match dagen efter och hade spelat match dagen innan. Medan jag satt och räknade hur många gamla klassiska vita plastglas cola jag kunde dricka. Så det var väl en kort summering av att jag hade mycket talang men inte viljan liksom. Och då gick det inte så bra. Nej. Och när jag ringde dig för att bjuda in dig hit så skulle du gå iväg och prata med mig i ett rum. Och du sa, oj, godis. Så frågade om du har någon förkärlek till godis eller har några andra konstiga vanor. Kan du berätta om... Fasen var det? Det var 30 stycken
Päronsplitt till frukost. Ja, den är en omsusad historia. Jag bodde tillsammans ett tag med en av mina bästa vänner, Sebastian. Nere i Göteborg, vi hade en liksom ungkarlslya. Och jag vaknar upp där en, jag tror det är en lördag, jag har varit ute på fredag. Han skulle iväg på någonting, så jag är ensam och fan, det finns ingen mat, jag orkar inte göra någonting. Gick och la mig på soffan. Nej, jag är hungrig, jag måste ha i mig någonting. Jag måste ha i mig vatten, något sött. Men då har han varit och handlat, och någon konstig anledning så har han ett helt paket, de här, du vet, päronsplitt, de här big pack liksom. Och tänkte jag, nej men jag går och tar den. Så gick jag och tog en och så tänkte jag, tar en till. Och det här är ju inte liksom under en timme, utan det är under 3-4 timmar när jag ligger och kollar på något liksom, det är halvdant, Jersey Shore eller Paradise Hotel. Så till slut så går jag tillbaka och så bara, en kvar. Och så tittar jag i papperskorgen och upptäcker att, alltså det är ju liksom, det är bara päronsplitt och de här, du vet, små trästickor eller pinnen liksom. Strunt samma, jag tar den sista. Och sen får jag en sån sockerrush. Alltså, det kommer liksom allt på en gång. Så efter jag blir ju superspeedad. Får någon timme senare ont i magen. Och liksom helt utslagen. Och jag vet inte riktigt varför än. Men det brukar vara en populär historia att berätta. När jag har mina dolda talanger så är jag duktig på att äta glass. Ja, och tryffelsalami. Du var inne på att du var civilekonom. Hur har du fått in det mittemellan liksom hockeykarriär och en riktigt framgångsrik försäljningskarriär? Ja, egentligen så många, det var väl influenser från två av mina närmsta vänner som skulle börja plugga. Jag hade när jag gick ut gymnasiet, jag gick inte sista året i gymnasiet fullt, vilket gjorde att jag gick ut med ganska risiga betyg. Jag tror jag gick ut med 8 underkända ämnen. Vilket jag senare då, när jag spelade i Sverige sista 2 åren, pluggade upp på komvux. Trasslade mig in på civil, alltså till civilekonom eller business, vad hette den nu då? IOM's business program, som man senare gjorde om till en civilekonom via Dublin. Det gick med 2 av mina vänner, så det var väl mer influerat av dem. Jag gjorde däremellan en resa till Australien och Sydostasien. Också med en polare, men var väl mer så här, jag måste göra någonting vettigt. Och det är alltid lättare för mig i det tillståndet jag var i då, eller på så här, eller det här med att jag inte kanske hade reflekterat så mycket över att plugga, så var det ganska tacksamt att börja plugga med 2 polare, liksom dragkraften och gemenskapen och hela den biten. Så på den vägen är det. Så det var 3 ganska snabba år innan jag flyttade upp hit. Det var innan du började med försäljning helt och hållet, va? Ja, innan. Ja. Sen så, som du var inne på, så började du din säljkarriär på ett företag som hette Advertise. Ja, ja. Vad gör de? Advertise jobbar, det är ett litet säljbolag med ungefär 10 personer som ägs av Carl och Jonas Törne. Och där var jag i 2 år. Sökte jobbet faktiskt när jag var klar, för att jag ville upp till Stockholm. Och valde att tacka ja för att jag fick en bra känsla av just Carl och Jonas. Och det var lite av en uppfostringsanstalt, höll jag på att säga, en uppfostringsskola för mig. Alltså så här, ett ganska lagom steg så här efterhand in i arbetslivet. Hur var det att gå från en hockeykarriär och sen så studera och sen börja med försäljning? Mindre problematiskt än vad jag trodde. Jag tänkte så här, fan, om jag inte blir hockeyproffs, vad fan ska jag göra då? För jag är ju lat i grunden egentligen. En ganska lat människa. Har varit jävligt bekväm genom åren. Kanske inte sista 5-6 åren som jag arbetat på Schibsted. Men i grunden har jag varit lat. Liksom. Men när du säger lat, vad menar du med det? För tydligen är du ju inte lat. Nej, det är ju inte nu, men det handlar nog mer om att min grundinställning när jag var yngre var att jag var lat och tog den enkla vägen eller fuskade eller vad man nu kan säga. Tog genvägar. Liksom. Ja, men genvägar. Och sen så tror jag just den här att jag kom till Advertise med de personerna som jobbar där. Det var lite mer seniora säljare. Jag hade varit där ett tag. Vi jobbade då med mycket med Bonnier faktiskt och deras magasin. Det mesta av försäljningen skedde över telefon, även om det var en del möten då och då. Var en jävligt bra skola. Vad ska man säga, alltså det var lite upp som att bli vuxen när jag var där. Jag är evigt tacksam mot både Carl och Jonas som äger Advertise, som liksom gav mig förutsättningarna och lärde mig, gav mig kunskapen som jag tog med mig till Schibsted sen, och även vad det är som krävs. Alltså det kunde vara privata grejer som man bollade liksom, just ja, men liksom kom in i bra i jobb, vuxenlivet liksom, och jobbkarriären. Och vad sa du, hur länge var du där? Där var jag 2 år. Bra skola,
Mycket över telefon. Mycket över telefon, bra skola och bra människor runt omkring. Mm. Och därifrån då? Hur kom du vidare? Ja, det. Sen ringde Robin Westerlund som äger ett företag idag som jobbar med gamla elitidrottare och som är min bra vän till mig och polare sedan lång tid tillbaka, ringde mig och sa att du, ska du inte börja jobba med lite mer face-to-face-möten liksom, lite mer som han kallade det för, ska inte jag säga kvalificerad försäljning, men en annan typ av försäljning som det faktiskt är. På Svenska Dagbladet, jag har pratat, vi träffade Mikael Healy då, min första chef, och som du också förmodligen har pratat med. Som är säljchef på Schibsted. Som är säljchef på Schibsted, som då var på Svenskan, letade efter en juniorsäljare som kunde driva en av de mindre lådorna i hans team. Och det här var då Mikaels då andra anställning som chef. Och då ringde Robin mig och sa du, vi har nog ett jobb som skulle kunna passa dig. Och jag bara, nej men jag trivs bra på advertise och jag är nog kvar. Så han ringde och tjatade på mig några gånger. Men till slut så övertalade de mig då. Då fick jag komma på den här första intervjun som också är lite omsusad. När jag sitter med Mikael Healy och Fredrik C. Nilsson som nu är printchef på Schibsted Sales & Inventory. Och var dåvarande printchef på Svenska Dagbladet. Och det är en lunch, så vi får in lunch och sallad och ibland så pratar jag utan att tänka. Det här är alltså då första intervjun och det har gått kanske 2-3 minuter. Vill du tänka på vad du kommer säga? Nu? Nej, det kommer jag absolut inte göra. Och då så säger Fredrik då, som är Mikaels chefskollega, att åh, vad gott med sallad. Och då säger jag någonting i stil med, ja det var ju bra för du ser ju lite korpulent ut. Och det betyder alltså att du ser lite tjock ut. Okay. Mm. Och han bara, vad säger du? Nej men du ser ju, och då försökte jag ju prata bort det, så här, men du ser ju så ståtlig och respektingivande ut. Så jag börjar ju då kalla Svenskans printchef då, som har jobbat på Svenskan i ja, det är väldigt många år, för tjock på första intervjun. Så det var ungefär därifrån vi gick. Och sen fick du jobbet? Nej, det fick jag faktiskt inte. Jag gjorde 4 intervjuer och fick nej på 3 av dem. Och jag på sista. Så jag ringde egentligen och tjatade mig in på Svenskan. Okej. Men var du på 3 olika intervjuer utan att få jobbet? Ja. Alltså det var liksom slutfasen av ja, men 3 det var, stycken varje gång. Healy hade väl någon känsla sådär för mig. För jag var väldigt iger och ringde Healy och kollade hur läget var. Och för att liksom få jobbet. Så han hade väl någon känsla på att jag var sugen på och liksom hade rätt inställning för det. Så till slut så kom jag in där. Då började du på Schibsted alltså. Det var 2000... Detta är 2012. 2012. Kan vi bara berätta lite snabbt vad Schibsted är för dem som inte vet? Det är ju inte alla som gör det. Schibsted Media Group är ju norskägt, eller det är norskt från början och ett norskt bolag. Idag i Sverige så, jag vet inte exakt hur många bolag vi är i Sverige, men runt 20 skulle jag nog gissa, som är uppdelat då i publishing eller media, marketplaces och growth. Vilket vi sitter då i media, Schibsted Sales & Inventory då sitter i mediabenet. Så vi jobbar med bolag som Aftonbladet, Svenska Dagbladet, Omni, Blocket, TV.nu, Klart.se. Ni säljer alltså marknadsföring? Ja, marknadsföring, liksom, ja, reklamplatser på dessa plattformar. Just det. Så det är, och sen har du ett gäng growthbolag, till exempel Lendo, Compriser med flera då. Nu när vi ändå är inne på Schibsted så vet jag ju om att ni gjorde en sammanslagning av alla era så kallade bolag eller vad man nu ska kalla det, men vi kommer komma in på det här alldeles strax. Tidigare så fanns det ju säljare på Aftonbladet som bara sålde Aftonbladet, va? Yes, om jag förstår stämmer, rätt. Stämmer. Svenska Dagbladet där du jobbade, ja, sålde bara Svenska. Svenska. Ja, ja. Och sen så för 2 år sedan, ja, så gjorde ni en sammanslagning av allt, och det betydde för er säljare då vad då? Alltså de, alla utom Svenskan slogs ihop för 2 år sedan. Svenskan är ju bara 1 år på nacken uppe på SSI. Jag valde att gå över 1 år för tidigt. Jag höll kvar lite i Svenskan-affären. Och för oss betyder det egentligen att vi fick, alltså dels fick vi ju en starkare produktportfölj, men också en mer komplex produkt, men att alla säljare från alla bolag flyttades in i då Schibsted Sales & Inventory, och man säljer alla plattformar, alla bolag egentligen. Som sagt. Hur har det funkat? Alltså,
Vi har en urstark produktportfölj. Vi har fantastiska möjligheter. Sen så är det ju alltid, det är en ung organisation, det är bara 2 år. Det är ju klart det finns en del barnsjukdomar. Det är inte helt problemfritt alltid, även om vi har gjort det bra. Och det finns fortfarande ganska mycket kvar att jobba på, men vi har ju som sagt, ung organisation, får man allt på plats så kommer det bli fantastiskt. Du har fantastiska möjligheter som säljare och en bra portfölj. Men jag menar, det är inte helt okomplicerat att slå ihop så många stora bolag liksom. Det låter ju komplicerat, speciellt första året. Och liksom... Jo, det är klart det är svårt och alla ska hitta sin roll och du ska hitta ett flow som funkar och du ska hitta arbetsprocesser internt som funkar och där det är väl i alla organisationer stora som små, unga som eller nya som gamla, när framförallt i media där allting går så fort så förändras det. Alltså det gäller att vara snabbfotad. Händer grejer hela tiden och man står hela tiden inför nya utmaningar och nya liksom sätt att hantera saker. Du blev väldigt snabbt framgångsrik där. Ja. Du började på Svenskan då, Svenska Dagbladet som säljare. Ja. Jag vet inte om du blir lätt generad eller inte. Det blir jag inte. Nej, vad bra. Kolla här har jag sett sig. För er som ja, lyssnar nu så ser han väldigt, väldigt glad ut nu i alla fall. Det jag tänkte rabbla upp är lite dina framgångar på Schibsted. Du började på Svenskan och blev 2014. Ja. Svenska Dagbladets bästa säljare, ja, i Sverige. Ja. 2015, Svenska Dagbladets bästa säljare. Ja. 2016 blev du nominerad till Schibsteds bästa säljare. Ja. Hela Schibsteds organisationen. Ja. Och då hade den här sammanslagningen skett, va? Ja. Och för bara för att ytterligare förstärka det här, då ska vi säga att det är säljare som säljer allt ifrån Aftonbladet och ja, det är i hela organisationen egentligen. Så vi är väl, jag tror vi är runt, vad kan vi vara på sales and inventory? Första året var vi någonstans mellan 80 och 100 säljare, tror jag. Det är en jäkla bedrift. Och det slutade inte där. 2017 så blev du nominerad till Schibsted Worldwide Awards. Ja. Det är alltså Schibsted hela världen. Och ja, den informationen jag fick när jag gjorde lite research var att ni har ungefär någonstans mellan 850 till 1000 säljare worldwide. Och var vi 7 eller 6 eller 8 nominerade nere i Barcelona här. Det är ju bara 3 veckor sedan. Galet. Ja, så det brukar vara en från varje land då som representerar av de här totalt worldwide då. Så det är ju en fantastisk. Sen helt så, galet. Sen så vann jag inte, så det är ju lite trist. Nej, men du vann ju i Sverige. I Sverige. Ja, det gjorde jag, absolut. Så du blev ju Sveriges bästa säljare inom Schibsted. Jag hörde till och med när jag gjorde den här researchen så var det någon som sa att man till och med skulle kunna kanske klassa dig som Sveriges bästa mediesäljare. Ja, annat. Kanske. Vad skulle du säga själv? Ja, du, mitt ego är ju enormt, så det är, ju, ja, det är väl fantastiskt om någon har sagt det. Vem på Bonnier kommer att bli vansinnig? Nej, jag vet inte. Jag tror så här, det beror lite på vad man, hur man mäter det. Man ska först och främst, jag tycker alltid att jag är bäst. Det är en enkel ekvation. Jag har ett superego och jag gillar att boosta mig själv. Och jag gillar inte att be om ursäkt när jag gör ett bra jobb. Sen så ska man också veta hur man mäter försäljning. Vad man jobbar med för typ av försäljning. Och media kan vara ganska olikt också. Jag menar, det är bara att kolla på... Jag menar, Bonnier jobbar ju på ett annorlunda sätt än vad vi gör. Vi har inom Schibsted faktiskt nu, säger sin inventory, många jävligt duktiga säljare. Vilket gör att utmärkelsen från förra året är bara för de som lyssnar, förlåt att jag avbryter dig, när du säger SSI eller Schibsted Sales Inventory så är det liksom hela säljorganisationen ja, kanske Schibsted. Så det är klart att vinna, kanske för min del, kanske klart man alltid vill vinna worldwide, men det är ju en mer konkret vinst tycker jag att vinna i Sverige. Hade jag förmodligen inte sagt om jag var one worldwide, men det är en helt annan sak. Men då hade jag ju varit oantastlig också. Då hade ingen fått prata med mig på några månader. Nej, men det finns, jag tror, mediasäljare generellt. Ja, alltså, det finns, jag tror klassen, måste säga, kvaliteten är nog mycket högre idag än vad det var tidigare. Både hos oss och hos konkurrenter. Och, jag menar, det finns ju många konkurrenter som är superduktiga också såklart. Alla de här framgångarna,
Ja. Och när vi pratade i telefon så kom vi snabbt in på någonting jag gärna går in på, fotboll. Aha, härligt, härligt. Och du kom in på att du är Tottenham-supporter. Såklart. Du vinner ju annars. Vad händer där? Ja, nu fan, man får kompensera upp det. Nej, men jag är som en klassisk Tottenham-supporter, att vi har ju inte vunnit på ett bra tag någonting. Men jag glädjer mig med att vi faktiskt ändå har hållit en topp 5-placering sista 7-8 åren. Eller om det är 6-7 åren. Vi har ju kommit före Arsenal första gången på väldigt länge förra året. Så det var mycket glatt. Vi spelar Champions League. Jag försöker som Tottenhams, likt en Tottenham-supporter, hitta guldkornen i våran prestation och nutid, höll jag på att säga. Men nej, några titlar. Den dagen Tottenham tar en titel, jag vet inte hur det skulle kännas riktigt. Overkligt kanske. Nej, men vi är på ett ganska bra ställe. Men lite, jag vill dra tillbaka tiden lite grann. Ja. Du var ju som sagt backup keeper till Henrik Lundqvist. Ja, han har det gått bra för. Ja. Jävla det är bara otur. För att få ner lite program på jorden här. Ja, jag kände att vi flög iväg. Ja, du är från Göteborg också. Kan det stämma med det där självförtroendet? Ja, jag vet inte riktigt. Jantelagen har inte riktigt nått det. Nej, precis. Göteborg är annars en stad där ganska präglat av jantelagen. En arbetarstad så. Och som göteborgare så brukar man ju ha lite mindervärdskomplex när man kommer upp till Stockholm. Och det har man väl även sett exempel på när man haft besök hemifrån, att folk tycker att det är lite jobbigt. Stockholm tenderar väl i många ögon till att vara ganska dryga dessutom. Men för min del så, det har väl inte riktigt slått mig. Det kanske är ganska skönt. Nu går jag över till den seriösa sidan igen. Är det någonting i barndomen som gjort att du liksom har fått det här självförtroendet som är positivt? Det ska jag säga också. Man märker ju när vi sitter här att du har glimten i ögat. Så ja, det är verkligen, du är inget as om nej, det är så. Nej, det är absolut tycker jag inte. Det är bara kul att höra, och det är kul att du sa en grej att du inte vill be om ursäkt när du gör bra prestationer, och det tycker jag verkligen inte man ska göra. Och det är en av de fina grejerna med försäljning. Mm. Det är ju mätbart på det sättet. Tyvärr är det många som, man måste alltid veta, man måste kanske vara ödmjuk inför situationen och veta vem som hjälper en. Alltså jag har ju extremt många som bidrar till mina affärer och som hjälper mig internt. Men jag menar, man ska ju sträcka på sig och vara stolt för att man är säljare, och man ska sträcka på sig och vara stolt för att man gör ett bra jobb. Liksom. Många är väldigt så här, förminska sig själva nästan bara för att man ska ha just den här jantelags-approachen istället för att säga fan, jag gjorde ett bra jobb, de här har hjälpt mig, vi är kanonnöjda, kunden är nöjd, etc. etc. Har du alltid haft det? Eller har det berott på någon form av framgång som du har börjat känna så här att nej, det går inte att spräcka hål på mig? Nej, men jag tror alltid jag har haft, alltså det är, skulle jag vilja säga, en mentalitet, att du vill framåt, att du vill lyckas, att du vill vara duktig på det du gör, att du har en arbetsheder och moral och engagemang i ditt arbete. Och sen så är man ju så här, jag lärde mig väl väldigt mycket hockeyn, tyvärr inte, men när jag började jobba på riktigt, om man säger vanlig arbetsliv, så lärde jag mig väldigt snabbt liksom så här, och fick tips. Jag har fått jättemycket hjälp på vägen av gamla säljchefer och nuvarande säljchef och allt sådär. Vad som krävs för att ta sig från punkt A till punkt B. Liksom. Och det tror jag är viktigt att identifiera. Vad är det då? Nej, men det är också mentalitet. Liksom. Allting handlar om så här, vissa dagar får du jobba mer, vissa dagar behöver du inte jobba alls särskilt mycket. Du kanske behöver ha en viss approach mot en person och en annan approach mot en annan. Du kanske behöver hjälpa dem på ett sätt och någon annan på ett annat sätt. Liksom. Så det handlar hela tiden om att ha liksom en plan och liksom en approach att du ska ta det från punkt A till punkt B. Ibland mindre jobbigt, ibland mer alltså jobbigare. Det handlar bara om mentalitet och orka köra. Liksom. Och många, tyvärr tycker jag, inom sälj har en inställning att fan, jag gjorde ett bra förra år. Och då blir det ett dåligt andra år, är det med jag menar, att man är varannan så här. Ja, jag var så bra förra året, det blir ett dåligt år. Ja, men du vet ju själv hur det är varannat år liksom. Och det är en tråkig attityd tycker jag. Tråkig inställning. Mm. Och har du den approachen själv, då blir det så. Vad är det som krävs då att ha den här kontinuiteten som du har? För det var en till fråga som jag frågade. Vad utmärker Johan
Vad fick du för svar? Då frågade din säljchef. Lars Molnar misstänker jag. Lars Molnar heter han. Han är också en festlig figur. Nej, men han har jag mycket att tacka för. Molle är ju en fantastisk chef, men också en chef likt egentligen Healy som jag haft tidigare, även Fredrik Lehmann som är vice annonsdirektör hos oss nu. Som alla tre har goda hjärtan liksom. Schyssta personer, omtänksamma på det sättet och respektfulla. Det skulle jag säga hjälpt mig extremt mycket. Så kan vi gå in lite grann på vad du gör i en säljdag. Du är ju client manager som vi sa. Stämmer. Det här med säljtitlar. Ja. Vad hette du förra året? Key account manager? Nej, förra året hette jag. Det är så mycket festligt. På svenska var ju senior account manager. Sen kom jag upp till SSI. Då fanns det fyra titlar egentligen. Vi hade account manager. Vi hade key account. Vi hade senior account. Och sen hade vi partner account. Okej. Okay. Så det var liksom en överflöd av titlar. Så det handlade om olika nivåer av kunder man har? Ja, exakt. Så jag var partner account. Jag har ju jobbat väldigt länge med 2-3 kunder bara. Och nu gjorde vi om då till, så alla ska heta client manager. Och vi jobbar istället i, vad ska man säga, levelsystem. Där man egentligen, jag ska inte säga att man rankar säljarna, men man har en level som egentligen är kompetensbaserad. Okay. Och det flyter ju lite också ihop med liksom den kulturen man vill skapa. Just det. Alltså säga att vi vill bygga kompetensen. Men du då som client manager, du jobbar i mediebyråteamet som det heter. Ja. Och för de som inte har sålt marknadsföring och inte jobbat inom medievärlden, så är mediebyråer en partner till företagen som vill marknadsföra sig. Ja, stämmer. Som hjälper dem med deras marknadsföring. Ja, ja. Så på ett sätt är det ju en gatekeeper för slutkunden, till exempel Svenska Dagbladet, Aftonbladet, som vill sälja annonser och i tidningen. Ja. Det betyder ju att man måste tänka lite annorlunda då som säljare, misstänker. Ja, nej, men det är klart att det är ju så här. Jag har haft förmånen att jobba med en mediebyrå egentligen under mina 5 år på Schibsted, vilket såklart underlättar min relation till både byrå och kund. Och sen är det ju så, mediebyrån måste ju leverera vissa parametrar till, och mäts på vissa parametrar till slutkund eller till sin uppdragsgivare. De är konsulter. Vilket gör att det blir ju fler kockar i soppan och ett lite annat spel än om du skulle jobba direkt med direktkund. Fler att ta hänsyn till. Lite kanske mer avancerade. Vi säljer ju ändå banners. Men lite mer längre processer. Lite mer knepigt i vissa fall. Så. Kanske måste lägga lite mer tanke bakom vissa saker. Och mycket mer tryck på relationen. Ja, absolut. Det är såklart det är det ju. Men sen så skulle jag nu uppfatta att det är klart en god relation är ofta till för att du ska ha en god kommunikation och kunna lösa problem ifall det uppstår eller kunna lösa rolig kampanj, kort varsel. Alltså så här. För enkelheten i kommunikationen är ju grunden alltså, egentligen. Och då underlättar det ju med en god relation, såklart. På sättet du jobbar så jobbar du inte jättemycket med nykunder då? Jag har inte jobbat med nykunder på 4,5 år tror jag. Mm. Hur känns det då? Skönt. Jag är en klassisk farmer som bara sitter och hovar in pengar och är gravt överbetalt. Och det är ju glatt. Ja. Nej, skämt åsido. Det är väl mitt sätt. Jag tycker om att jobba i längre processer. Jag tycker om att jobba med stora kunder. Vilket gör att jag tror det är där jag kommer till min rätt också. Det är där jag får adrenalinet liksom. Ja. Vad gör du om du tappar en stor kund? Alltså, peppar. Ta i trä. Jag har haft, det här låter, nu låter jag jättesjälvgod och så jätte sådär, men sanningen är faktiskt den att jag hade en motgång, och det var när jag började på svenskan. Jag förlorade min största kund och 40% av min budget i året bara försvann rätt ut genom fönstret efter 3 veckor. Ingen jättebra start. Det här var ett av åren då du blev årets säljare? Nej, det här var första året på svenskan. Ah, okay. 2013, jag kom in sent 2012. Provanställd. Och då tänkte jag får göra det bästa av det som är kvar och köra liksom. Och efter det så det har bara sista 4,5 åren har bara rullat på. Det är liksom aldrig så här en folk har kommit till en så här, men det kommer snart, kommer det gå ner liksom. Men det har bara fortsatt att gå bra. Så jag har inte riktigt. Men har du analyserat vad det är? För det där, jag är jätteintresserad. Vad är det som gör att du kan prestera
4 år på topp i en så jäkla... Jag är duktig att gå på AV. Men det ser jag i glaset. Vill du ha en till? Ja, jättegärna, tack. Ja, absolut. Nej, men jag tror så här att jag har alltid bestämt mig under och haft en ganska tydlig plan vad jag ska göra i början av varje år för att lyckas ytterligare ett år. Och liksom inte så här också nog lyssnat mycket på både en kund men framförallt mediebyrå så här. Och vad är det vi behöver göra? Vad är det vi behöver göra för att ge effekt för kund? Vad är vårt nästa steg liksom? Alltså att vi bygger egentligen som man ska göra, bara på affärsdelen. Av de avgörande grejerna är ju definitivt affärsnyttan och liksom så här, kommunikationen. Vad måste vi göra för att uppnå ett visst resultat? Liksom. Och den planen måste man nog alltid ha klart för sig och alltid liksom så här, fatta vad som krävs för att liksom kunna rulla på. Just det. Du nämnde att du själv var lat, som vi konstaterade att du inte var. Men du har ju något driv som gör att du presterar på topp hela tiden. Har du funderat på vad det är som gör att du drivs hela tiden? Är det liksom pengarna? Det finns många säljare som tycker pengarna är det roligaste. Absolut. Många tycker vad man kan göra med pengarna som är det roligaste. Andra tycker att det blir bäst. Alltså för mig har det ju alltid varit... Jag vill alltid vara bäst. Jag drivs av att vinna. Jag drivs av att kunna ha en viss approach. Jag drivs av såklart att ha en bra lön och ett bra avtal, givet. Också kanske mer och mer att man också drivs, eller jag säger mer och mer ska jag inte säga, utan jag har nog alltid drivts av att utveckla mig själv. Men jag skulle säga att den delen kontra det andra jag räknar upp kanske är viktigare nu än vad det var tidigare. Hur gör du det då? Nej, men så här... Kanske få lite nya arbetsuppgifter eller man får vara med i någon interna projekt eller man kanske får börja jobba med en ny kund. Alltså det kan ju vara väldigt mycket olika saker, men för min del så är det nog väldigt mycket alltså just nu där jag är just idag är ju utvecklingen kanske det viktigaste. Alltså sådär, den dag jag inte tycker det är kul längre, då kommer jag skita i det. Och är du på ett företag som ger dig utveckling och ger dig möjligheten att tro på det, ja, men då blir det ju roligt. Den dagen man känner att det inte är så, då får man göra något annat. Det är ju inte svårare än så. Hur ser en vanlig arbetsvecka ut för dig? Jag går upp vid 10-snåret på morgonen. Sen äter jag långlunch på Rish. Och sen skickar jag några mail och sen trycker jag på enter i mailkorgen för att se om jag har fått några inkommande ordrar. Jag tänkte säga att du skämtar, men lite där allvar ligger i det. Nej. Hur är det att jobba i medievärlden? Vi börjar där. Nej, men det, alltså, jag jobbar i media, men det är ju som vi pratade om tidigare. Det är lite högt och lite lågt. Både ambitions- och kunskapsmässigt skulle jag säga. Och utvecklingsmässigt också. Det går ganska fort, det händer ganska mycket nya grejer. Ibland känns det som att man är mer fokuserad på utvecklingen av olika produkter och utvecklingen av fenomenen själva jobbet en media ska göra i form av marknadsföring och för företag och i grunden sälj där också. Så det är en ganska bransch där det går väldigt fort. Det är ju många som är superintresserade av att börja jobba för ett företag som Schibsted eller Bonnier eller någon annan inom medievärlden, för det är ju väldigt intressanta bolag som jag kan tänka mig har väldigt mycket säljutveckling i sig också. Ja. Men det är väldigt svårt att komma in och jobba för mediekoncerner så här, för ibland så är det så att man behöver ha kontakter inom mediebyråer för att ens få ett jobb. Ibland så är det så att man måste ha jobbat med media, vilket är så i alla jobb egentligen. Man måste ha jobbat med produktförsäljning för att få ett jobb inom ett företag som säljer produkter. Och hur kommer man in om man inte har kontakter inom mediebyråvärlden? Alltså in på Schibsted, om man kollar på säljavdelningen idag, hade man själv fått bestämma, nu får man ju tyvärr inte det, vilket är lite trist, men då hade jag ju rekryterat säljare från andra branscher. Alltså vi lever i en ankdamm. Har du varit i ankdammen ett tag så, och liksom, det handlar ju också om trovärdigheten liksom. Hoppa från Bonnier till Schibsted till MTG. Alltså det blir fel. I min värld är det fel.
Märker du på, har du några kollegor som har kommit helt utifrån som har levererat direkt? Från andra branscher tänker du? Vi har ju faktiskt fått ett gäng tjejer och killar unga in nu senaste året på Schibsted som jag tror inte de kommer från media tidigare som har levererat på väldigt bra nivå. Och jag tror generellt att ha förståelsen för andra branscher och komma in till något nytt. Och ta med sig kanske affärsförståelse från andra områden är, kan vara super nyttigt även för att utveckla organisationen. Och vad har du för säljtips till andra som är tidigt i sin säljkarriär? Nu har ju du bara jobbat i 7 år. Alltså det är inte så att du har varit inom försäljning i 10-20 år och levererat på den här höga toppen. Nej, men man ska alltid vara sig själv. Det är alltid det viktigaste. Och så länge man är det på ett... man kanske inte ska balla ur, men man ska alltid vara sig själv. Det, och mentalitet. Alltså så här, att man vill lära sig, att man vill lyckas, att man vill vara bäst. Och att man är engagerad och intresserad. Det är väl de tre grejerna. Du står ju mycket inför mediebyråer och kör dragningar, misstänker jag. Nej, inte så mycket faktiskt. Med pitchförfarande är du ju med i. Alltså när det kommer för kampanjpitcher. Framförallt för de kunder jag jobbar med. Så då är man ju uppe och dansar lite. Men för min del, det är också en sån här grej som man verkligen ska utnyttja när man är ett sånt stort mediehus som Schibsted. Vi har ju fantastiska produktspecialister och mycket av min framgång är att jag har fått hjälp av dem. Så jag menar, har vi en kampanj där vi ska göra något kanske socialt mer kreativt, då är det kanske inte jag som samordnar ett möte och presenterar och strukturerar lite, men det är inte jag som håller i dragen, utan det är ju någon av våra produktspecialister som är specialist på området. Det är en extremt viktig del, tror jag också, för att bli riktigt, riktigt bra, i alla fall i den organisationen jag jobbar i. Att utnyttja personer med specialistkunskaper inom olika områden. Så du menar att ha liksom bra relationer internt? Ja, jätteviktigt. Jätteviktigt. Jag tror inte många har så mycket prestige idag, så man vågar liksom inte ta med en specialist, eller man vågar inte ta för sig internt på det sättet. För att man har den här prestigen om att jag ska klara det själv. Och det är lite sådär... Om det är någon som är bättre än någonting, om det är någon som kan hjälpa dig som är bättre på en viss sak än vad du själv är, om du inte tar med en sån person, då är du bara dum, tycker jag. Ja. Vad är den framgången du är mest stolt över i hela livet? Jag är på om du skulle säga chips. Det tänkte jag säga att jag tog igenom en provanställningen för Mikael Healy, för det var en riktig pers, kan jag säga. Men, herregud. Han verkar en hård jävel. Nej, men han har ju struktur och han har ett noggrant utarbetat arbetssätt som uppenbarligen funkar jäkligt bra. Det får man ju respekt för. Och där hade jag väl lite problem första halvåret med disciplin och tider och lite annat. Så jag var väl nära på att få sparken efter typ 3 månader, men jag lyckades klamra mig kvar även där. Generellt hela livet är nog att jag faktiskt kunde slå om från att spela hockey till att ta mig igenom min utbildning på relativt kort period. Det är många kompisar idag som fortsatt sitter och spelar Division 1 och Division 2. Tycker hockey är fantastiskt roligt, vilket är glädjande att se. Men som kanske då för framtiden inte riktigt vet vad de ska göra. Det är ju kul att höra att du insåg det tidigt då. För din del att det passade. Jag kommer inte tjäna några pengar. Nu ska jag bli mediasäljare istället. Ja, det har ju funkat för dig. Ja. Nu blir det ju lite speciellt i ditt fall, för du har ju väldigt koncentrerad mängd kunder. Ja. Och du jobbar på ett väldigt annorlunda sätt än vad jag tror majoriteten av alla säljare gör. När du jobbade på Svenska Dagbladet, jobbade du mycket mer med direktkunder då? Nej, första året hade väldigt få kunder där från år 2 också. Första året hade jag lite mer, men då hade jag lite direktkunder. Du vet, så här, små elektronikhandlare och sådär. Man gick på fotboll och man käkade lite husmanskost. Och det gör man väl fortfarande egentligen. Man ska aldrig underskatta det enkla. Allting handlar om liksom vilket sällskap man är i. Men relationer externt, internt kan vi ta med oss. Och vara sig själv, det kan vi ju intyga på att du är. Ja. Försöker du utveckla dig själv som säljare fortfarande varje dag? Man försöker, men det är också så här, även om du försöker själv så är det också mycket upp till arbetsmiljön runt omkring dig. Och mycket kring vad du har för möjligheter och vad din organisation ger dig för möjligheter att utvecklas. Ja, fast finns inget självansvar i det också? Absolut. Jag tror framförallt att du måste kommunicera det internt. Mm. Jag tror inte du ska sitta ner och gråta och säga att jag utvecklas inte. Och så har du liksom inte gett en heads up internt. Jag tror, pratar man internt, är man tillräckligt duktig, så finns det alla möjligheter att utvecklas såklart.
hur stort ansvar ligger det på säljchefen och hur stort ansvar ligger det på en själv? För kan säljchefen se allting och liksom hålla koll hela tiden på att du ska utvecklas? Nej, även om det kanske är säljchefens primära uppgift att se till att jag utvecklas som individ, så är det ju väldigt mycket såklart upp till individen själv och tala om för sin säljchef eller för någon annan chef att man vill framåt och att man vill utvecklas och att man, hur man upplever sin egen situation. Och ibland så kan du vara på ett företag där de säger att ja, men självklart ska du göra det, och ibland så nej, vi kan tyvärr inte hjälpa dig i den delen. Och då får man ju fundera på, antingen så köper man läget eller så kör man på något annat. Det finns en person som kallar en annan dig för kejsaren, Dr. J och kungen på Schibsted. Vem är det? Vem som kallar mig för det? Ja. Dr. J, kejsaren. Alltså jag kallar ju mig, jag pratar om mig själv i tredje person ganska ofta. Det var dit jag försökte komma. Som kejsaren. Jaha, sen har jag ju tvingat på folk att kalla mig för kejsaren. Ja. Eller kungen. Vem har du tvingat på det? Nej, men det är ju egentligen alla mina arbetskollegor. Okay. Mer eller mindre. Ja. Och även mina kunder. Låt mig ta poppis. Ja, nej, men det är ju med glimten i ögat såklart. Jag tycker, jag trodde, jag vet inte riktigt hur det började riktigt. Men jag har försökt implementera det här med lite varierade resultat på både kunder och kollegor. Sen så är det väl kanske mer så att kunderna skrattar åt mig istället för med mig. Internt kanske de skrattar lite med mig. De köper fortfarande. Ja, precis. Ja, det är det alltid något. Det är ett bra tecken. Ja, nej, men man får lite roligt också. Herregud, det är, återigen, man måste alltid ha kul liksom. Ja. Slutligen då, har du fortfarande kontakt med Lunkan? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag springer på honom ibland på somrarna. Så här. Henrik Lundqvist ska vi säga. Ja, till Henrik de som Lundqvist, inte är hockeyintresserade. Nej, men du springer på alla de här gubbarna man har spelat med. Springer man ju på somrarna ibland i Göteborg. Och då är det klart att man säger hej och byter ett par ord. Men jag har ingen kontinuerlig kontakt med någon av mina... inte så många hockeyspelare alls faktiskt. Det bröts nog här för ett par år sedan. Så... fråga mig inte varför. Men man har ju livet som kommer i vägen. Lite så. Och sen så handlar det också om så här, men det är alltid kul att träffa gamla hockeypolare, vare sig de är proffs idag eller de jobbar med något annat. Så här. Det väcker många goda minnen. Kan jag tänka mig. Ja, det var förutom, jag trodde alltid jag skulle säga att hockeytiden var den bästa för min del, men nu när jag faktiskt slår ut det så är det nog faktiskt när de tre och ett halvt år jag pluggade, måste jag nog säga, var snäppet vassare faktiskt. Så nej, men man stöter på dem ibland i Göteborg och då kan man säga hej och morsa och fråga läget, men inte mer än så. Jag förstår. Frågan är om Lundqvist får i sin intervju om han fortfarande har kontakt med den stora mediekejsaren. Ja, absolut. Kan du få honom att komma hit så ska jag fråga honom. Ja, jag ska få skicka ett mejl till hans agent kanske. Ja, ja. Ja, men grymt. Jättespännande att prata med dig. Jag tycker det är uppfriskande att höra lite andra tips än vad man kanske skulle vanligtvis få höra av en säljare som har lyckats så bra. Och det känns äkta och det känns som att du kommer fortsätta leverera. Hur har det gått hittills? I år tänker du? Ja. Det har ju bara varit en månad. Mina Q1-resultat de senaste åren, lite på grund av hur mina kunders affärer har ju väl varit ganska medelmåttiga. Det är bara deras fel. Ja, det är bara deras fel. Jag har aldrig mitt eget. Men jag brukar liksom så här, jag brukar öka upp i Q2 och sen komma starkt andra halvåret. Men i år har det faktiskt varit lite bättre Q1 än vad jag brukar ha. Så förhoppningsvis så håller väl trenden i sig. Det kommer nog bli det blir ett bra år igen, absolut. Och målet är årets säljare? Ja, det är klart. Man vill alltid vinna. Ja. Du får komma tillbaka hit och sen får vi se hur det går i Q3 eller Q4. Hoppas att vi har samma samtal här i februari nästa år. Det hade varit superkul. Ja, det hade varit faktiskt varit riktigt intressant. men superkul att ha det här, verkligen. Är det någonting slutligen som du vill säga innan vi stänger? Nej, inte så. Utan återigen det vi pratar om, så här, allmänna tips, liksom det här med mentalitet och rätt inställning. Var sig själv.
Det är en ganska enkla grej egentligen. Nej, men så är det. Nu börjar minglet börja här bakom oss också, ja, på Hotel Amaranten. Nu, nu ska vi gå och dricka shots. Nu ska vi gå och shotta och lära känna varandra lite bättre. Ja, precis. Så stänger vi av härifrån från Loungepodden heter det, va? Tack så mycket. Så hörs vi igen snart förhoppningsvis. Ciao. Ciao.